Yes, då står jag här med... Erik och Erik. Hur många brudar har ni legat med? Alltså här på Dreamhack bara. 20 typ. 20? Ja, 50. 50 brudar? På Dreamhack? Jävlar. Då står jag med två damer. Vad heter ni? Ebba. Amanda. Har ni någon dator här eller ser det ut? Är ni bara här för att softa? Vi softar här. Och vad gör du? Ja, träffa kompisar. Ja. Träffa kompisar. Det är den de har hört förut. Har ni någon dator här eller ser det ut? Tyvärr har jag inte råd att sitta. Nej. Vad gör ni här? Vad gör vi här? Är du här för att spela spel eller hur ser det ut? Nej. Du är här för att hänga med kompisar då? Nej. Vi sitter vid våra vänner och de har datorer och vi typ umgås och sånt. Nej, jag är bara här. Hon är bara här, ja. Jag är här för att inte spela faktiskt. Jag har inte gillat att spela, men det är kul att se. Spelar du? Nej. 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 Där har vi det, damer och herrar. De spelar inte. Så tjejer spelar inte här på Drömmarsson. Frågan är varför, det vet jag inte. Ja, nu står vi här med en snubbe som är sjukare än oss, Dumbass Production. Vågar du slicka på ett tangentbord? Ja. Han gör det. Då kör vi. Tja. Hej. Är det lugnt om vi slickar på ditt tangentbord? Du bara slicka lite i ett hörn så kanske det kan gå bra. Ja, Jonte, du får bara slicka lite här borta. Oh, God. Oh, vad var det för smak? Ja, det var en neutral smak, men eftersmaken var salt och lite söt. Tack för att vi fick slicka. Vilket slick. Vad var det för smaker på det där tangentbordet? Alltså helt ärligt, det smakar salt. Det smakar som att han har tappat chips och svettiga fingrar. Jag vet något annat som smakar salt också. Tjena man. Skulle vi kunna få slicka på ditt tangentbord? Ja, du vill så får du det. Det är så alltså. Ja, Jonte. Mellan tangentbordet också. Är det någon smaker? Alltså helt allvarligt. Det där tangentbordet, det smakar inte salt. Det var något annat som inte går att förklara. Alltså, som du fått ett dammoln rakt i nyllet. Hur går det? Åt helvete, nej. Det går nej, det gör det ju inte. Du ser, du ligger ju 2-0 där. Jag bara blir för gammal för detta. Hur gammal är du? 43. Jag kan inte vara för gammal för CS, det vet jag. Jag har hört att du kallas lackaren i de här kretsarna. Ja! Jag är tråkigt och är trött, låt mig vara. Nej, du är för mycket för mig. Jag är för mycket för dig. Ja. Får jag få en puss? Nej! Ja, ja. Får ingen puss. Hur känns det? Vad känns? Att ligga här och mysa bara. Mysigt har du det. Jo, jättemysigt. Du har det hur mysigt som helst. Hur känns det att vara oskuld? Ja, det känns åt helvete faktiskt. Det är så? Ja, alltså 20 tunga år, vad ska man göra liksom? Har du tänkt att förlora oskulden här på Dreamhack? Nej, inte Dreamhack. Lite väl lökigt tycker jag. Nej, jag tror inte det. Du tror inte det? Nej. Varför inte då? Nej, jag vet faktiskt inte. Utan tvekan, ni bara kör. Ni bara kör. Då tar jag en köttfärspaj. Ja, varsågod då min gode herre. Här är dagens paj. Åh, oh, tack så mycket. Ja. Ja, då har vi då fått in den här pajen som ser ut för ögat som en fröjd. Då ska vi ta an smakan. Oj. Redan vid första tuggan känner jag att jag vill ta en enkel biljett ner till Galapagos för att segla med björnarna. Och när man ändå talar om smaker så känner jag även cyanid och gamla raggsockor här i också. Det här kan jag säga, det är 5 av 5. Jonas. Hur du säger att hygienen på DO är den bra? Nej, den är väl inte den bästa egentligen. Hur är din hygien här på DO? Den är inte så bra, jag har ju liksom inte duschat den, men jag borstar ju tänderna och sånt varje dag. Så. Hur snuska liksom, skulle du säga att människorna här är på en skala 1-10 liksom, efter en hel vistelse på Dreamhack? Väldigt svettiga, det är, man luktar nog inte särskilt gott. Det är alltså det är så snuskig man bara kan vara i princip. Nej, man kan nog bli snuskig, men det är nog på en ganska rejäl skala det här. Skulle du säga att det är en bra hygien här på Dreamhack? Ja, det är lite tveksam på det kanske. Hur länge har du varit här? Jag har varit här sedan torsdags klockan 12 typ. Okej, så du har ändå varit här hela tiden liksom? Ja. Hur många gånger har du duschat? Jag duschade igår lunch typ. Hur många gånger har du bytt kalsonger när du har varit där? Det var igår när jag duschade. Så jag har gjort det.
Ska vi tro på det? Ska vi tro på att någon här på Dreamhack har bytt kalsonger? Tjena, tjena. Och det låg någon där. Och jävlar, vad läskigt.